one bang and we'll all do some more. Robert kanske inte har hand om misstänkta för mig. Den rullas ut just nu utan om de vagnar här. Hoppas att han kommer hit och parkerar den där jävla utryckningsfordonet här. Ljudet är bra. Ja, det är bra. Men det är ju inte när de spänger. Ja.